Hej allihopa. Då är vi tillbaka med en ny video. Idag så är vi utanför skolan igen. Jag ska visa i skolan idag i en vlogg. Och nästa månad, det börjar faktiskt skolan, eller denna månad nästan. Ja, för mig det sista jul, för mig börjar då nästa månad. Och här inne kan jag visa det. Så har man matsal. Ja, men det ska jag inte äta riktigt än. Nej, men det kommer snart. Och så börjar jag i trean i gymnasiet. Då är jag ungefär halvvägs. Ja, så då. Ja, vi säger. Ja, så här ser skolan ut. Så då. Ja. Och då var jag tillbaka, yes. Ja, nu ska jag fortsätta att visa Kungsmålsskolan. Jag vet att jag visat det flera gånger, men det är kul att visa. Ja, och jag kommer tillbaka snart på Kungsmålsskolan. Ja. Och hur förstår man när man tar studenten sen? Inte riktigt än, men det kommer snart. Och snart är det min Halloween-månad. Halloween-månad. Ja, hur förstår vi när vi tar studenten? Ja, så är det. Ja. Här inne går de lite... Ja, går de lite äldre typ? Eller, ja, jag vet inte. Nej. Mitt i Storkungsfrån. Så är det, och så finns en annan väg där man kan gå dit. Så är det, men vi ska inte gå dit idag. Jag har cyklat hit. Ja, det blir en vlogg. Här borta går man då till musiksalen. Så är det. Ja. Ja, inte mycket att säga. Nej, men snart öppnar då Kungsmålsskolan. Ja, här inne. Yes. Snart öppnar det igen. För ett nytt läsår och nytt. För en ny termin, höstterminen, börjar snart igen. Och sen blir det återterminen efter och sen är sommarlov igen. Ja, för det tar vi. Vi kör en dag i taget. Ja, så är det. Ja, så ser det ut. Så är det. Ja, men då har vi sett lite runt. Ja, här parkerar med det är väldigt tomt nu. Det ska komma bilar snart igen för att det börjar skolor och allt och sånt. Om 19 dagar för mig, ungefär 17-18 dagar kvar till skolan när här videon. Och så har man sån här. Ja, jag vet att jag pratar mycket med idag på att Youtube-videos. Så är det. Ja, hej nu. Jag pratar med sånt som jag sa tidigare. Så är det. Ja, guys, jag har inte så mycket att säga. Ja, vi satt en stor. Det kan nog inte om jag vill att jag visar er. Fortsätter visa er. Kungsmålsskolan så kan jag fixa det och sen kommer det komma promenadvideo till skolan. Glöm inte guys, så kommer det promenadvideo till skolan. Det blir kul. Ja, men då har inte jag så mycket att säga. Nej, gilla och kommentera på det och kommentera om ni är redo för ett nytt läsår och ny termin och allt. Så var det. Ja, det börjar snart i alltihop. Ja, så var det. Ja, då har inte jag mycket att säga. Igen. Ja. En ny väg. Ja. Nej, inte ny. Jag vet inte. Den har funnits länge. Ja, här borta är den lilla skolan. Ja. Den jag kan visa. Så är det. Men jag har lite till att säga. Jag kan visa dig. Men idag jag har hit borta jag cyklat. Så är det. Japp, så är det. Jag är inne i matsalen som jag har sagt flera gånger. Flera tusen gånger på min kanal. Ja, vi har fortfarande lite kvar att säga. Och här borta är Kungsmål också. Den andra. Jag kan visa. Ja. Här inne går jag. Så är det. Yes. Ja, så är det. Ja, men då kan jag inte mycket säga gilla och kommentera och prenumerera. Sätt på din plan att dela som ni aldrig med sig. Och där borta har vi också idrottssalen som inte jag tycker om så mycket. Ja, vi har sin stadion. Kommentera om ni ser fler bloggar på min kanal så fixar jag till er. Ha en bra dag. Hej då.